Välkommen tillbaka till kanalen. I den här filmen ska vi göra någonting annorlunda. Vi kommer att försöka pricka in världens 197 länder. Det finns 197 länder på den här kartan, 197 frågetecken. Anledningen är att om man vill ha världsherravälde så måste man ju såklart kunna namnet på alla de länder som man vill kontrollera. Och det finns genom historien intressen som har försökt få världsherravälde. Det finns även företag idag som vill bli globala. Och en del av de företagen håller också på med verksamhet som ger dem väldigt mycket makt. Alltså deras företag håller helt enkelt på med verksamhet inom de reella maktfaktorerna i världen. Så som att kunna kontrollera energiförsörjning, eller telekominfrastruktur, eller betalningsinfrastruktur och så vidare och så vidare. Och dels så finns det ett företag med en över 130 år lång historia som heter ABB. Och det är verksamma i mer än 100 länder. Och frågan är, kan vi ens nämna 100 länder? Vi måste ju också nu använda oss ett världsspråk, alltså engelskan. Eller ett ännu äldre företag som Ericsson, som har en historia på över 145 år och som är verksamma i över 180 länder. Kan vi ens nämna 180 länder? Eller mer än 180 länder är det ju som de är verksamma i. Och det här som vi ska göra nu tillsammans på 15 minuter, det är alltså till för att illustrera hur många länder över 180 länder är. Och vi kommer sätta igång nu. Och vi börjar såklart här uppe i norr. Och det här är någonting som går på tid. Så jag kommer behöva skriva ganska fort för att hinna med ens. UK, Ireland. Ni ser liksom Belgium. Luxemburg. Oj, nu blir det ingenting. Ireland hade jag ju kanske tagit. Yes. Då blir det så här. Luxemburg är svårast att stava, så vi tar den först. Luxemburg, Belgien, Poland, Belarus, kommer ni ihåg? Vitryssland. Med Nallebjörn Släppe, det var... vad heter han? Carl Bildt som gjorde det. Med en PR-byrå som även Gudrun Schyman använde sig utav, för att elda upp 100 lappar eller 500 lappar eller vad det var i en grill för feministinitiativ. Okej, Italien, där finns det ju massa små grejer. Vatikanen, San Marino. Sen Malta, dit flyttar vi våran sedeltillverkning efter att det avslöjades att nere vid Tumbas tillverkar man sedlar till Venezuela. Och Nynäs AB, det har just genomgått största rekonstruktionen vi någonsin har gjort i Sverige. Nynäs AB höll ju på med olja i Venezuela. Mexiko, USA, Kanada, ett Five Eyes-land. Spain, Andorra, ett litet land där. France, Germany, Lithuania, Latvia, kommer ni ihåg? Baltikum, Estonia. Estonia var väl också Carl Bildt inblandat i. Estland, världshistoriens största penningtvättsskandal. Där nere. Nu utreds ju Swedbank och SE-banken utav Department of Justice, alltså amerikanska justitiedepartementet. Moldavien med Transnistrien där, Moldova, Slovenia, Slovakia, Kroatia, Switzerland, där finns det ju mycket verksamhet som ABB och Krypto AG, sådana saker. Hungary, Bulgaria, Romania, Kroatia, Serbia, Albania, Bosnien. Där var väl Carl Bildt verksam också. I Jugoslavien.
Där har man från Saab Ericsson mutat för att komma in på marknaden. Vad har vi mer? Liechtenstein. Kosovo har vi tagit. Serbien. Vad hade vi mer? Montenegro. Här har vi bytt namn. North Macedonia. Ja. Dit sålde ABB Nordkorea lättvattenreaktorer. Annars hade vi inte haft kärnvapenhot därifrån. Där har vi stora penningtvätt. Eller vad säger jag? Mut. Brott. Här har ju kontrollen över Centralasien och telekomsektorn där. Vad har vi med? Azerbaijan, Georgia, Armenien. Sen har vi Irak, Iran. Irak, där var ju IS. Afghanistan har vi varit med. Militär, varför Sverige var med militär där. Är det freds- och demokratiutveckling. Boforsaffären, Indien. Också det land där Ericsson har flest anställda. Maldives. 70 länder. Maldives, Mauritius, Madagaskar, Comoros, Marocko, Tunisia, hade vi tagit, Egypt, Syria, Jordan, Palestine, Lebanon, Israel, BSEC, ett företag, som är telekom. Företag där nere. Som. Oj, nu tänker jag högt. Vad heter det? I Israel då, som de också hade inflytande över. Sen har vi Saudiarabien. Kommer nog Saudivapen. Hemlig vapenfabrik. Ner till Saudiarabien. Också Wallenberg. Stridsledningssystem, största humanitär katastrofen i världen nere i Jemen just nu. Vi tar lite här nere på El Salvador, Guatemala. Nu börjar vi närma oss 100 länder. ABB har över 100. Haiti, där har vi Clinton Foundation, Senior Advisor sitter som ansvarig för Nuon-affären, största, vad heter det, bidragsgivare till Clinton Foundation. Var ju det företag som tjänade pengar på Nuon-affären, så blev hon senior advisor där. Postkodslotteriet har skickat pengar där. Vi tar lite Five Eyes tvärs över världen för att också se att det är världsvitt. Micronesia. Vad har vi mer där borta? Okay, Libyen, dit var JAS-planen också. Mali, svensk trupp där. Typ mest naturresurser i Afrika. Men det förlorar sin kust för att kolonialen intressen skapar två länder utav Mali. Ytterligare två länder, alltså tre blev totalt. Senegal och Gambia. Floden Gambia. Sierra Leone. Chad. Mauritania. Chad har vi, där var vi också. Militär. Sudan, här har vi Carl Bildt igen. Och vad heter de nu? Vad heter det? Lundin Oil. Så, åtalare för
medhjälp till grovt folkrättsbrott. Så av Somalia, där har vi en svensk medborgare, Mohammed Hussein Robel, som är premiärminister. Etiopia, hur var det nu med journalisterna? Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi. Det tar väl lite tvärs över. Dit sålde man väl JAS-plan. Det var väl också mutbrott. South Africa, där har man också haft mutbrott. Zeeland, Namibia, självständighet. Namibia-kommissionären Bernt Karlsson, 1988 sköts han ner i Lockerbie-affären. Biträdande generalsekreterare i FN. Zambia, där sköts ju Dag Hammarskjöld ner 61, generalsekreterare för FN. Zimbabwe, Malawi. Det hade jag tagit den. Ja. Benin. Sao Tome and Principe. 137 länder, 5 minuter kvar. Mozambik. Zimbabwe. Hade jag tagit Zambia. Uganda. Det är där. Angola. Romerska krig. Central African Republic. Republic of Congo. Nej, vänta. Democratic Republic of Congo. Republic of the Congo. Guinea. Guinea-Bissau. Cap Verde. Elfenbenskusten. Ghana. Nu tar vi lite där borta. Bhutan. Kina. Myanmar. Kommer ni ihåg MSAB som höll på med övervakning av människor? Carl Bildt sitter där också. Apropå Bohorsaffären. Thailand. Dit har man ju sålt mycket vapen. Taiwan kommer vara viktigt. Hålla koll på Filipp. 162 länder. Uruguay, Paraguay, Argentina, Chile, Peru, Bolivia, apropå bilbatterier. Grenada blev väl invaderat. Panama papper. Har jag missat där i Europa då? Ghana. Oj vad mycket. Ekvatorial, Guinea, Kamerun, Gabon ser ut som. Benin, Ghana, Liberia har jag missat där. 175, men börjar närma oss Wallenberg. Guyana, Dominica, St. Kitts and Nevis, Barbados, Bahamas. Oj, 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 Micronesia, Solomon Islands, Brunei, Singapore, Indonesien, jättestort. Ja, där är jag missar massa. Barbados, Costa Rica, Nicaragua, Guatemala, El Salvador. Och vi mer där borta. 182 länder, alltså över 180 länder finns Ericsson verksamma i. Har jag tagit Lesotho? Botswana. Är ni med? Hade ni satt så här många länder? Jag tänkte att Czech Republic, Austria har kanske inte tagit. Bra. Österrike.
Dominican Republic, Saint Lucia finns väl där uppe. Oj, det var inte på engelska. Många ön. Barbados, Nicaragua hade jag tagit. 85. Två afrikanska länder. Jag borde ta. Taiwan har jag tagit. Nej. Något sånt där. Tonga har jag tagit. Vad är det där uppe? Så jag missar Dominica. Dominica replay. Haiti, Kuba. Ja. Bra. Ytterligare något. 186 länder. Alltså här omkring är bra kanske. Med Ericsson. Det är väldigt speciellt. Man skrev ju i, jag tror det Svenska Dagbladet förut, apropå Stora Enso, att Wallenberg vill ha världsherrvälde, skrev man. Hade jag tagit. Burkina Faso. 10 länder. Nåväl. Nära skjutringen har det, men rätt okej. Rätt okej. Men ni ser ju också den här företagskoncernen, den här intressesfären runt om. Alltså Carl Bildt är ju, nu suttit i styrelsen för Lundin och även strategisk, eller är alltså seniorrådgivare åt Wallenberg Foundation. Ser ju liksom, de har ju varit överallt. Belize, Togo, du ser. Det borde jag sagt. Palau är inne på. Ja, de två tycker jag skulle ha tagit i alla fall. Trinidad också. Ja, men ni ser vad jag menar. Det är väldigt många länder. Wallenberg är alltså verksam med bolag i stort sett över hela världen. Vad innebär egentligen det? Alltså jag menar, nu nämner jag bara en fåtal saker i en indiciekedja av verksamhet runt om i världen på strategiska platser som alltså Afrikazon, i Mali, i Sydafrika, i Brasilien, i Venezuela, med tillverkning av batterier nere i Sydamerika, med MSAB som håller på med befolkningsövervakning, i Sydostasien, med Indien, vet, i Centralasien, i Baltikum, vid Medelhavet, i USA med AT&T, Kanada, ja, ni ser liksom Saudiarabien, vi har Saudivapen, vi avslöjande med Nordkorea och så vidare och så vidare. Nåväl, tack så mycket för att ni såg det här. Jag hoppas att det här blev en tankeställare, att ni fick er en funderare över det här med att ha inflytande i över 180 länder. Jag tycker verkligen att det här borde blivit en tankeställare. Alltså, prata inte om politiker som sitter i knät på husse. Utan prata istället om till exempel att kontrollera reella maktfaktorer som telekominfrastruktur, betalningsinfrastruktur, energiförsörjning. Vad spelar det för roll till exempel med stridsledningssystem, med satellitföretag som alltså skickar upp satelliter och tar 3D-bilder och gör 3D-kartor över världen, som använder AI-program för att kunna finna objekt över hela jorden. Vad har det för påverkan till exempel att kontrollera distributionen av media genom, som Ericsson Red Bee Media gör till exempel, distribuerar på TV-nätet. Och så vidare och så vidare. Alltså, vad har opinionsbildning för påverkan på världen? Ekonomi, alltså kunna skapa pengar, penningskapande,
att ha företag som tillverkar kryptografer med bakdörrar, som alltså institutioner som alltså finansiella institutioner använder sig av och som FN använder sig av och så vidare och så vidare, när de tror att det skickar diplomatisk kommunikation som de tror är krypterad mellan ambassader och hemländer och så vidare och så vidare. Varför vill man kontrollera telekomsektorn runt om i världen? Om kunskap är makt. Det här är viktigt att fundera över. Varför håller Lundin på med att ta upp mineraler och metaller ur marken och olja ur marken? Om man kontrollerar naturresurser som olja och mineraler som man gör och metaller som görs, alltså tillverkar både bilar och flygplan och motorer och gruvutrustning, om man kollar på andra företag som ligger under samma intressesfärer. Atlas Copco till exempel. Är det här, ja, eller om man tittar på att man har ekonomi högskolor, utbildar nya ekonomer, många av dem blir politiker och tjänstemän, högt uppsatta. Får man något visst inflytande då kanske? Ja, ni förstår nog själva. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Ta hand om er.